Nesta, so Harvey. Quadratic regel fortfarande, parentes a plus b upphöjt till 2. Då har vi a upphöjt till 2, addera med 2ab, addera b upphöjt till 2. Så har vi i a nu då. Det är vårt a, det är vårt b. Så parentes 0,3, addera med 4x upphöjt till 2. Då har vi 0,3 upphöjt till 2. Många elever frågade mig varför jag behöver inte sätta in den i parentes, därför att 0,3 är bara ett tal. Det är en annan sak om ni har två tal, till exempel 4x. Och därmed, 2 multiplicerar med 0,3, multiplicerar med 4x, och därmed 4x. Jag skriver i parentes upphöjt till 2. Så har vi 0,09, därför 3 gånger 3 är 9. Men jag måste ha två decimaler. Och därmed 0,6 gånger 4 är 2,4x. Och därmed 16x upphöjt till 2. Titta på b. Så har vi här är a, här är b. Så parentes 1,5x och därmed 9y. Så har vi 1,5x. Jag sätter den i parentes därför att det är två tal. Det är två faktorer om man säger så. Och därmed 2 multiplicerar med 1,5x. Och därmed 9. Nej, inte adderar, förlåt. Multiplicerar med b är det ju. Multiplicerar med 9y. Och därmed, nu kommer det, 9y. Parentes upphöjt till 2. Så har vi 1,5 eller 15. 15 i kvadrat är ju 225, så har jag 2,25, därför det är 1,5, x upphöjt till 2, och därmed dubbelt 1,5, det är 3, multiplicerar med 9, det är 27, x y, och därmed 81, y upphöjt till 2. Nästa, c. Då har vi den här a, och den här vårt. Så har vi parentes 0,5x och därmed 10y. Så har vi 0,5x, vi måste sätta in den i parentes, och därmed 2 multiplicerar med x är ju, eller a är ju 0,5x och b är 10y. Och därmed 10y parentes i kvadrat. Så har jag 0,25x upphöjt till 2, och därmed hälften 2 är 1, så har vi 10xy, och därmed 100y upphöjt till 2.